välkommen till hemma hos. Nu är vi hemma hos Emil Kjellberg som ska bjuda på ett fint glas rödvin. Vad är det för rödvin? Det är en aperitif. Det är ingen vin. Luktar nötig, aromigt. En touch av finkel. Ta ett litet smakprov kanske. Aromen. Besk. Med en ton av mynta. Det var allt för mig och hemma hos.